Hallå sammans och jättevälkomna tillbaka till en video. Det var ett tag sedan vi körde. Vi kan snöra lite på den här. Men idag ska vi faktiskt köra Hayday. Ja. Som ni ser så har jag inte gjort det vid år. Det var inte bra. Vänta. Fick jag den? Ja. Som ni ser så har jag ju fått den här då. Oj. Men vi kan... vänta, vi först börjar med den här. Och den kan vi säga ja till. Oj. No, nej. Det ser vi nu då. Så jag såg att ni är ganska många. Men ska vi kolla vad Greg har. Jag köper nog det och det. Och det och det. Så nu så kan vi ta och kolla lite det här. Det finns en kista här. Ja. Yes. Okej. Men jag funderar på att sälja lite vete. Oj. 12 kronor. Vi säljer för en bräda. Säljer vi 270. Undrar hur mycket man kan sälja för en sån här. Nej, vi säljer inte en sån i alla fall. Ska vi sälja, vi kan också sälja en sån här. Nej, vi säljer den där. Så. Nu kommer vi få riktigt elegant och många pengar. Men ska vi samla till någon sån här? Vi kan få någon miss till. Okej, vi samlar till någon Pokémon. Så vi gör så här. Vänta, jag ska kolla en sak här. Nej, jag skulle kolla bara om man kunde ta in till sån där. Men det kunde man visst inte. Men eller så kan vi också kolla i tidningen. Om det finns någon. Som något på kom. Nej, det fanns det visst inte, men då kan vi kolla på den här. Om man inte vet det så har inte jag något djur på, för jag tycker det är jobbigt. Oh! Det här spelet verkar vara rätt roligt faktiskt. Fast ändå, jag orkar inte ladda ner det, men... tog en såg. Yes, vi fick en såg. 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 Kan vi såga ner den här? Hur ser det ut? Kan vi ta siläppelträd? Ja, det kan vi. Okej. Så där, nu tog vi precis ett äppelträd, eller det såg ni ju, men då. Men, yes, någon har köpt det här. Han är i livet 68, han ska kolla till.
Oj. Han var inte riktigt lika bra som Greg. När får man den där den här lilla baken? Skiller 27, okej. Men jag har inte kommit upp i level så snabbt. Vad heter den? Ja, det får jag inte. För jag hatar veten. Jag vet inte varför, men jag vet inte varför ens jag planterar det. Jag vill bara sälja och bara ta. Men ja. Nej, men det är bäst att man får. Så där. Men vänta, hur långt kan jag spela till? 6 minuter. Men ja. Oj, vad jag vispar. Men alltså, jag tänkte att du skulle ta mamma. Vänta, vi skyndar oss lite grann. Men ta tidningen då, så. Are you a supporter of the Marine Corps? Absolutely. No, the founding member of the United States Marine Corps. Men det fanns visst inte, eller jo, det fanns, men alltså jag funderar på sälja någonting. Jag har lite vet, kan jag säga lite. Jag kan nu perfekt. Ska jag ställa ett sånt här? För... Nej, jag tänkte av det livet. Det tänker jag inte göra. Men ja. Det har hållit den här videon. Och hoppas att ni gillar videon. Och så ses vi i nästa video. Hejdå. Bara så grejer så kommer den här videon lägga ut lite senare än nu, för nu är klockan 9. Exakt 9. Hejdå.